Hej, välkomna tillbaka. Vi fortsätter Stora Aktiedagen här den 1 december med fastighetstema. Nu har vi lyssnat på Stockholm alldeles nyss. Nu ska vi flytta oss till södra Sverige och lyssna på Acrinova och vd Ulf Wallén. Välkommen. Tack så jättemycket. Det är bara att köra igång. Gärna det, tack så mycket. Som sagt, Acrinova. Hållbara fastigheter i fokus, som sagt. Det gäller ju värdet för bolaget, för fastigheter, men även för aktieägarna. Kärlek, värme och närhet är viktiga saker. Kärlek då till fastigheterna, vi har ju fastigheter i blodet och vårt DNA. Men värme, fastighetsbranschen använder ju 40% av energin i Sverige idag. Och det är en viktig del för oss då att jobba med vår nollvision. Och att då kunna producera egen energi på fastigheterna som är helt fossilfri. Men också närhet till fastigheterna, kunna branschen, kunna fastigheten, kunna området. Ulf Wallén heter jag, som sagt, är vd på Acrinova. Jag har varit i fastighetsbranschen hela mitt yrkesverksamma liv. Och bland annat har byggt upp ett stort fastighetsbestånd i Lund. Som är Lunds största privata fastighetsägare numera. Jag kan fastigheter väldigt väl, men även personalen är ju väldigt kunnig och lokala och kan branschen. Acrinova har ju idag ett rätt stort fastighetsbestånd på den korta tiden vi har verkat. Men det gäller för vår del att bygga värden, hitta utvecklingspotential och ha ett bra kassaflöde. Och verka då i de här lokala områdena kunna utveckla stadsdelen eller den stad där vi är. Man kan säga att vi har tre olika grupper av fastigheter. Och vi har en väldigt bredd i detta. Och därmed också spridit risken i dels fastigheter, men även att vi har en väldigt spridd hyresgästmassa. Som också har klarat sig väldigt, väldigt väl i de här tråkiga tiderna med corona. En del är kommersiella fastigheter. Där vi har kontor, industri, lager, logistik till exempel. Handelsfastigheter, där lågprishandel. Snabbmat till exempel. Sen har vi då även bostäder och samhällsfastigheter. Så vår bredd är väldigt stor och vi sprider också vår risk väldigt väl i detta. Tittar man på bolaget i korthet så har vi expanderat väldigt väl. Sista 12 månader har vi ökat fastighetsvärdet med 60% ungefär. Vi har idag ungefär 33 fastigheter och ett fastighetsvärde som är lite över 1,5 miljard. Vi har under 2021 ställt om fastighetsbolaget eller bolaget en del med tanke på att vi har släppt den externa förvaltningen. Och idag har vi då 12 anställda och är enbart inriktade på fastighetsägande och fastighetsbygge. Vi har en omsättning idag rullande på över 100 miljoner och är noterade på Nasdaq First North Premier. En stor och viktig del i vår verksamhet är den här nollvisionen där vi inte ska förbruka någon extern energi och där vi ska vara helt fossilfria. Och i de här nybyggnationsprojekten är vi nog en av de bästa i Sverige på detta som jag kommer till lite senare om. Som jag sa, vi är ganska unga. Bolaget bildades 2014 och gick in på Spotlight 2015, hade en markbit av boostlaget utanför Ängelholm ligger idag som man sålde till Catena. 2016 stod bolaget egentligen med en plattform på Spotlight och ett eget kapital. Och ägarna tycker då att då gör vi någonting av den här plattformen och möjligheten. Och då bildas egentligen det som är Acrinova idag och man köper på sig lite fastigheter. Bolaget utvecklas då under de här kommande åren med fastighetsköp och fastighetsutveckling av de befintliga fastigheterna till att då 2019 blev noterad på Nasdaq. Och man gör också en spridningsemission i januari 2020 via Avanza som var kraftigt övertecknad. Man startar också 2020 de första miljöbyggarna i Trelleborg, en förskola och en bostadsfastighet. Köper också på sig en hel del nya fastigheter. Och 2021 gör även bolaget då rätt stora fastighetsförvärv. Vi gör om stamaktien till A- och B-aktier. Vi gör emissioner på 250 miljoner ungefär. Bara en riktad till Peter Åhman på 100 miljoner. Och vi håller på nu också på att se om vi kan göra en grön obligation och ta fram ett grönt ramverk för detta. Så det har hänt väldigt mycket under väldigt kort tid.
Och framgången i detta ligger ju naturligtvis i kompetensen och den här lokala närvaron, att vi ville vara nära fastigheterna, ha max en timme för att komma dit och att även kunna då hjälpa till om det händer någonting, men även hitta nya hyresgäster, hitta off-market-affärer eller andra saker. Och den här strategiska inriktningen är jätteviktig för oss att kunna ställa om fastigheter. Här är ett jättebra exempel i Malmö som ligger mellan yttre och inre ringvägen på ett väldigt strategiskt bra läge där vi köper en tom fastighet och har en fastighet på gatan bredvid med två hyresgäster var Consilium är en som då sitter trångt båda två. Vi flyttar in Consilium i den här fastigheten så vi löser deras problem. Vi löser även den andra hyresgästens då, lokalproblem. Den här fastigheten lägger vi in ett extra bjälklag så vi dubblar ytan. Jobbar med solceller och värmepumpar som gör då att driften för hyresgästen blir helt energi eller fossilfri och vi kan då producera den på fastigheten. Vi jobbar även då med vattenbesparingsåtgärder där vi via Orbital kan använda deras system så att vi återvinner vattnet från vaskar och så vidare till toaletterna. Men vi gör även duscharna till personalen i deras system, vilket då innebär att vi återvinner 75% av vattenmängden men även 75% av energin för uppvärmning till varmvattnet. Så det är en jätteviktig del i den här utvecklingsdelen att kunna ställa om fastigheter som vi är väldigt kompetenta i. Jag även det som jag kommer in i här också, det är lite den här gröna profilen, nollvisionen. Där vi på möjligast eller på bästa sätt ska kunna utveckla den befintliga fastigheten till att vara helt självförsörjande. Vi verkar i Greater Copenhagen. Det är Nordens största marknad. Så det händer väldigt mycket. Det växer. Här är väldigt mycket människor, företag och pengar. Här finns också då även utbildning via alla universitet som finns. Men också även då infrastruktur, motorvägar, järnväg, flygplatser som Kastrup till exempel. Så vi verkar i ett väldigt bra område. Vi befinner oss i Öresundsregionen då på den svenska sidan i huvudsak. Vi har 33 fastigheter. Plus våra projekt då som ligger från Trelleborg i söder upp till Örkeljunga mot halländska gränsen. Även en fastighet i Karlskrona som vi förvaltar med hjälp där då, som är en kontor- och logistikfastighet. Så att vi är verkligen koncentrerade i södra Sverige och Öresundsregionen i huvudsak. Jag var inne lite på det här med det gröna. Vår röda tråden är grön. 40% av energianvändningen i Sverige kommer från fastighetsbranschen, så den här är väldigt viktig för fastighetsbolag att fokusera på. Vi har sedan 2019 ISO-certifierat oss i miljöledningssystem. Vi jobbar utöver det då också naturligtvis på andra sätt, och det är till exempel i ombyggnadsprojekt och nyproduktionsprojekt och även i de befintliga fastighetsbeståndet vi har. Att försöka ställa om dem till att vara energineutrala och kunna producera energin på fastigheten. Men vi jobbar även då i byggprojekt med miljöbyggnad. Och där har vi sagt att vi ska ha minst silver i våra projekt. Och det är ju då naturligtvis, vår fastighetsbestånd är ju basen i allting och det är en stor del av vår verksamhet. Men en viktig del är också att de här projektutvecklingsdelarna tillför ett bra värde för oss, men även då görs på ett miljövänligt sätt. Några projekt vi har igång här nu är ju då alla i de här jobbar vi då med miljöbyggnad silver kan jag säga som bas eller minst, och sen har vi då även det här nollvisionstänket. Vi byggde färdigt en förskola i Trelleborg här som de flyttade in den 1 juli. Det är Trelleborgs kommun som hyr den på ett 20-årigt hyresavtal med 160 barn. Och här har vi då miljöbyggnad silver, men även då gått längre i detta och i framkant. Jag tror det är den enda förskolan i Sverige som är helt självförsörjande med egenproducerad energi och el via bergvärme och solceller. Och på helårsbasis ska vi då inte behöva någon extern energi eller el överhuvudtaget. Och det är samma tänk har vi i de här andra projekten. Bostadsprojektet som ligger på Grantorpen, södra Gränstorp, 80 lägenheter, färdigställt här i mars nästa år. Där jobbar vi också med bergvärme och solceller så vi kan producera energin, uppvärmning till hela fastigheten men även den gemensamma elen på fastigheten och vara fossilfria.
Och det har vi också startat ett projekt i Åstorp som ligger på ett väldigt bra läge mitt i centrum. Som kommer att bli Åstorps högsta hus, 10-våningshus. Och det här Åstorp ligger då väldigt nära Helsingborg. Bra läge vid motorvägen med kommunikationer med tåg och så vidare. Jobbar då med bergvärme och solceller här också. Hjärup, den här högra bilden, är ett bra exempel på hur vi jobbar. Vi har köpt en industrifastighet för några år sedan. Det här Hjärup ligger då mellan Malmö och Lund. Och det är 5 minuters promenadväg till järnvägsstationen härifrån. Vi köper fastigheten med ett kassaflöde, men håller nu på att göra om detaljplanen för att möjliggöra 30 000 kvadratmeter bostäder. Så vi hoppas att den här detaljplanen är färdig om ett år eller två ungefär. Vi har 4 aktuella projekt igång i Landskrona där vi har tecknat hyresavtal på fastigheterna och har även handlat upp entreprenaderna. Så att vi är igång med dem. Så de 3 första projekten kommer att vara färdigställda här i sommar med inflyttning. Och den sista är en folktandvården då, där vi har en offentlig upphandling. Där vi har handlat upp entreprenaden via byggmästaren i Skåne. Och kommer starta bygget här under Q1 nästa år. Vi har även köpt en handelsfastighet med lågprisinriktning i Löddeköpinge. Här för en månad sedan eller 2. Där vi har en byggrätt på nästan 4 000 kvadratmeter. Där vi förgår tecknade hyresavtal på nästan hälften av ytan, men väldigt stor och viktig namnkunnig aktör i det här segmentet. Så det projektet kommer också komma igång här under nästa år. Vårt fastighetsbestånd idag är ryggraden i vår verksamhet, kan man säga. Det som möjliggör också att vi kan utveckla och jobba med projekt eller ställa om fastigheter. Vi har idag ett fastighetsvärde på cirka 1,5 miljard. Merparten är ju kassaflödesfastigheter, 1,2 miljarder ungefär. Vi har relativt låg belåningsgrad på under eller runt 51%. Men verksamheten består ju till viss del också även av förädlingsfastigheter, typ den jag nämnde med Consilium. Där vi ställer om en fastighet, har oftast ett kassaflöde från början. Vi har även vår projektdel på 180 miljoner ungefär. Som jag beskrev lite tidigare, som vi relativt snart i större delen av de här projekten har ett kassaflöde här som redan i sommar nästa år. Tittar man på projektdelen så är den 180 miljoner ungefär. En investering totalt sett då på 350 miljoner och vi har ett övervärde i detta i och med att vi redan har tecknat hyresavtal och så vidare och kunnat göra värdebedömningen av dem, så att vi har ju ett övervärde i dessa på över 100 miljoner. Som är väldigt intressant och bra för bolaget. Vi jobbar ju då naturligtvis också i den här nollvisionsdelen i detta. Våra mål jobbar vi både kortsiktigt och långsiktigt naturligtvis. Vi hade en mål här på 1,5 miljard för 2021. Det har vi redan uppnått. Sen har vi ett långsiktiga mål att cirka 2025 ha cirka 4 miljarder i omsättning. Vi vill också byta lista så småningom till small cap. Men det handlar om att bygga värde, jobba med våra egna fastigheter och utveckla dem, göra det klimatsmart och fokusera på att vi är nära och har lokal kompetens. Som jag sa, man säger att vi bygger värde, vi vill vara långsiktiga, vi verkar i ett väldigt attraktivt område. Så att det finns det här gröna tänket med ett grönt ramverk vi har runt omkring oss också. Vi har en positiv utveckling på eget kapital per aktie hela tiden. Så vi jobbar stabilt, säkert och på ett långsiktigt sätt. Det är lite det jag har pratat om. Att investera i Carnova. Man ser vilken utveckling vi har haft på fastighetsvärdet sedan vi startade 2016. Det har gått upp rejält. Vi har hela tiden jobbat med avkastning, kunna hitta kassaflöde i fastigheterna och jobba på den vägen i då att kunna använda de pengarna för att växa i nya köp eller ett projekt. Vi har hela tiden också haft en direkt avkastning på aktien med utdelning.
Och då kan man väl säga att det är det som är viktigt för oss också, att hitta stabiliteten och kunskapen. Själv har jag varit i fastighetsbranschen väldigt länge, kan branschen väl i den regionen vi verkar. Men även vår styrelse är kunnig i fastighetsbranschen. Mats som är vår ordförande är en av våra största ägare också. Är i fastighetsbranschen men även i företagsbranschen och kan då företag men kan även då ha bra kunskap och förståelse om fastigheter. Joakim Stenberg är i finansbranschen från början, eller i finansbranschen, har mycket kunskap och kan hjälpa till mycket i det. Det gäller också Ylva som är från bankbranschen och har jobbat på väldigt höga positioner där och ger mycket kunskap och hjälp i det. Och Claes är en fastighetsperson med en ekonombakgrund som tillför mycket i det. Så det finns mycket kompetens och hjälp i ledningsgrupp och styrelsen. Det gäller ju också ägarna, vilket vi är väldigt glada för som driver bolaget, att de stora ägarna här är alla i fastighetsbranschen. Och då har de också en kunskap och förståelse för verksamheten och kan lätt vara med i hjälpa till eller att ta fram beslut eller hjälpa till att hitta fastighetsaffärer. Så det är en väldigt trygghet för oss. Man kan titta då. Bolaget har ju då ställt om verksamheten under 2021 till att vara ett renodlat fastighetsbolag. Och vi har då släppt en stor del av den här gamla verksamheten. Det var då extern förvaltning. Den är helt borta från bolaget nu. Det är ett renodlat fastighetsbolag. Men ändå har vi samma eller större omsättning redan nu än vad vi hade 2020. Så idag har vi en omsättning på över 100 miljoner. Och under 2021 eller 22 Q1 ungefär. Så har vi växt förbi rejält mot det vi hade ett år tidigare. Så att, mycket det är bra kassaflöde. Vi jobbar också då även med en stor del av vår verksamhet som är projekten. Där vi har vår bas med 1,2 miljarder i fastighetsvärde. Men vi tillför en här nästan 600 miljoner i värde på våra byggprojekt. Så att, väldigt bra och spännande resa. Tittar vi på bolagets ställning, det här är då sista september, Q3-ans rapport, har vi en belåningsgrad på under 52%, en räntetäckningsgrad som är väl bra och en soliditet som är väldigt hög. Och eget kapital på aktier i Pranav ligger idag på över 14 kronor. Så att vi har jobbat väldigt stabilt och långsiktigt och hela tiden med tanke på att bygga värde framöver. Så det var lite kort om Acrinova, så jag hoppas ni har fått svar och hjälp i frågor som rör bolaget och dess framtid. Det var min presentation. Stort tack för det, Ulf. Intressant. Det har ju varit en otrolig utveckling sen noteringen på Spotlight, får man väl säga. Jag tänker lite grann, om du ska upp till 4 miljarder i fastighetsvärde. Hur ska detta nå? Så mycket kan du komma från din existerande portfölj? Hur mycket måste du förvärva? Nej, men det är klart att det kommer att vara en kombination av förvärv och byggnation. Som jag sa här, det är mer än en halv miljard i fastighetsbyggnation vi håller på med som kommer att vara färdiga redan stora delar till halvårsskiftet nästa år. Så att det är en hel del värdeökning i det. Även i de omställningarna vi gör i de befintliga fastigheterna. Men självklart så kommer vi behöva köpa fastigheter också. Absolut, och det tittar vi på dagligen. Vi är ju en del av, stor del av vår verksamhet att försöka hitta fastighetsförvärv och jobba med potentiella köp hela tiden. Ja, jag förstår det. Och då kommer man ju in på den här frågan att ni är baserade i Skåne. Ni ska hålla er till den geografiska ytan eller planerar ni på att växa till liksom, norr om Åsen? Jo, men alltså det har vi ju absolut haft diskuterat i flertalet tillfällen. Och det har vi ju sagt att vi kan absolut till exempel etablera oss i Mälardalen. Men då ska det vara så pass stort bestånd så att vi kan ha egen förvaltning där uppe. Så att vi har den här lokala kännedomen och kan marknaden. Köpa en enstaka fastighet någonstans, ja då, som i Karlskrona har vi personal, så att den har vi liksom under kontroll och bra koll på.
Men vi kan absolut vara på andra orter, men det ska vara så pass stort så att vi har lokala kännedomen och kan marknaden på plats. Mm. Det måste finnas ett strukturvärde där ni etablerar det helt enkelt. Ja, men vi vill ha kontroll och vi vill känna liksom fastigheterna och marknaden runt omkring. Det är jätteviktigt för oss. Fastigheter har ju varit en väldigt bra investering på börsen det senaste året. Hur är sentimentet till man säga i branschen nere i Skåne just nu? Är det bra? Är det liksom huggsexa om objekt eller hur upplever du det? Ja, men det kan jag nog säga att det är en väldigt het marknad och vi jobbar ju jättemycket genom att hitta off-market affärer vilket vi får bästa utväxlingen på. Självfallet är vi med i tävlan bland andra också. Så är det ju. Mm. Men det är en het marknad, absolut. Mm. Finansiering av den här stora tillväxten, om man säger, det räknar ni primärt kommer ske genom skulder, eller? Ja, det är ju dels skulder, men även emissioner. Vi gjorde ju över 250 miljoner emissioner i fjol. Eller i år. Och det kommer säkert bli sådana framöver också. Så att det kommer ju säkert bli en kombination av skulder och emissioner. Och vi har ju med framgång gjort en hel del apportemissioner till exempel. Men även kontantemissioner. Och vi gjorde en emission här i maj i år till exempel. Fått en fråga av publiken här. Och det är om ni tycker den danska marknaden är intressant. Det finns ju lite andra aktörer nere hos er som har varit över på andra sidan. Ja, men absolut. Och det skiljer sig en hel del i tänket och hur man jobbar. Vi har väl haft någon gång vi har tittat på någonting. Men som sagt, för det första ska det vara så pass stort så att vi kan ha personal på plats. Lite annorlunda tänk i Danmark. Vi måste kunna det och ha det av personalen naturligtvis. Det har inte varit vår primära sak. Vi vill kunna saker och då har vi valt att inte hamna i Danmark än så länge i alla fall. Nej, jag förstår. Man tänker, inflationen är ju hög, får man väl säga nu. Vi som har vant oss vid så här låga inflationer under lång tid. Hur påverkar det ett företag som Acrinova, alltså om exempelvis Riksbanken beslutar att höja räntan? Om man får ökad räntemiljö. Det är klart att mycket av sånt här, både räntan till exempel, det är därför vi har de här nyckeltalen som är så viktiga att titta på, till exempel LTV:n och räntetäckningsgraden. Men i det här fallet är det även andra faktorer som påverkar drivmedel och elkostnaderna till exempel. Därför är också den här nollvisionen extremt viktig för vår del, att kan vi vara helt oberoende så är det mycket, mycket bra för vår verksamhet. Sen är det jättesvårt att säga, det är många som har uttalat sig och oftast har alla fel, så man vet alla vad som händer. Men vi ska vara förberedda och vi är rustade för att hantera olika situationer. Energidelen eller eldelen och sånt, mycket av våra hyresgäster har ju egna abonnemang och så vidare, men självklart är det viktigt att våra hyresgäster mår bra också. Det är en av anledningarna till att vi ställer om vissa fastigheter också, för att producera även hyresgästens energi- och elförbrukning åt dem då, fossilfri och i stort sett då, till halva priset. Mm. Men du ser inte den här, vad ska man säga, kostnadsinflations som finns på flera olika områden. Det påverkar inte era expansionsplaner på något sätt? Eller? Inte i dagsläget i alla fall. Mm. Sen kan man ju inte, som sagt, det är jättesvårt att säga, men vi ska vara förberedda för olika scenarier. Självklart kommer olika nivåer på räntor eller andra saker påverkar fastighetsmarknaden i stort på olika sätt. Hittills har vi ju haft en jättebra utveckling och klarat oss superbra. Och även då i tanke på det här med corona till exempel då, att vi inte har haft någon påverkan alls i den delen. Vilket vi är jättetacksamma för. Men det gäller att vara förberedda. Ja, jag förstår det. Du, jag tänkte på en sak som många fastighetsbolag faktiskt sysslar med, gröna obligationer. För att finansiera just exempelvis förbättringar i fastigheter. Hur gör ni på det området? Vi håller på att titta på det nu och undersöka om det kan fungera. Så det är därför vi har tagit fram ett grönt ramverk och jobbar med det också. Det är ju också en jättebra del i vår interna arbete att vi växlar upp liksom och har det i ryggen så att vi har ett grönt ramverk att luta oss på. Mm. Och det är något vi får se i uppdateringar framöver då. Absolut. Jag tänkte på den här
Ja, vi har en fråga från publiken också. Hur ser du på ditt eget aktieägande i bolaget? Jag är ju den 10:e största ägaren i bolaget ungefär. Så att jag har en rätt stor del i aktieägandet. Mm. Och du avser att fortsätta ha, antar jag då. Om man tänker att ni lyckas nå det här målet med 4 miljarder i fastighetsvärde. Hur mycket slår ni ner egentligen på ett förvaltningsresultat? Har du någon idé om det? Ja, men det är ju lite det vi har jobbat med här. Vi har ju haft en organisation när vi har haft en extern förvaltning där vi har valt att behålla en del av personalen för att kunna möta expansionen i fastighetsdelen. Så att vi kommer hela tiden få ett bättre och bättre förvaltningsresultat ju mer vi köper. Sen är ju inte det här 4 miljarder det viktigaste, eller storleken. Det viktigaste är att vi gör det rätt och att vi tjänar pengar. Sen om det är 4 miljarder eller 3 miljarder eller 6 miljarder. Det viktigaste är att vi är ett välmående bolag och har rätt kassaflöde och rätt driftsnetto. Mm. Ja, jag förstår det. Tiden går så jag är inte med så mycket mer frågor. Jag tänkte på det här med att flytta till small cap, andra flytten i sådana fall för er. När bedömer du att det kan ske? Du skrev 2022, va? Ja, det är väl det vi diskuterar. Så inte det hugget i sten heller i och för sig. Men det hade nog varit lämpligt med tanke på om vi ska ta in kapital och få en mer större intresse för aktien, så är det rätt väg att gå. Mm. Mm. Ja, men stort tack, Ulf. Egentligen, vi hinner inte med så mycket mer. Tiden går, men stort tack för din presentation. Tack så jättemycket. Och ja. Tack för